1963 skakas Sverige av nyheten om att en svensk flygöverste, Stig Wennerström, lämnat ut hemlig information om Sverige till utländska försvarsmakter. Att en så högt uppsatt militär förrådde Sverige ansågs av många osannolikt och han kommer att kallas för en stor spion. Säkerhetspolisen hade länge haft misstankar om att Wennerström spionerat för Tyskland och för Sovjetunionen, men det saknades påtagliga bevis. Det var först när Wennerströms hushållerska rekryterades som agent som han till slut kunde gripas och senare dömas för grovt spioneri. I år har det gått 60 år sedan Wennerström greps och polismuseet passar därför på att visa upp flera spektakulära föremål från utredningen. Titta närmare på hans spionutrustning, men också på andra mindre ögonfallande föremål som kommer att spela en viktig roll när Wennerström själv insåg att spionkarriären var över. Här framför mig har jag några av de tillhörigheter från Stig Wennerström som var aktiv spion mellan åren 1948 och 1963. Och som spion måste du självklart ha en bra spionkamera. Så det här är en liten Minox som han köpte i Riga på 30-talet. Den är väldigt bra, man kan stoppa ner den i fickan sådär och hålla sig väldigt dold. Men sen för att lämna ut filmer, dokument så måste man ju ha en bra plats att lägga de här på. Så varför inte ett nyckelskåp som man har lägligt på sin kontorsplats? Så här kunde då Wennerström lämna in dokument. Men också de agenter som han jobbar med, spionerna från Sovjet, de kunde lägga in dokument och också hämta dokument. För det som är lite lurigt med Wennerströms affären är ju att han ska ju träffa diplomater. Han ska träffa militärer. Så därför är det svårt att hitta starka bevis på att han spionerar. Så säkerhetspolisen kommer behöva göra så att de rekryterar hans hushållerska, Karin Rosén, att spionera på Wennerström. Och sommaren 1963 kommer hon hitta filmrullar som hon då tar med sig till polisen. Och när Wennerström får reda på det här, då drabbas han av panik. Och kommer plocka fram en stekpanna och försöka elda upp bevismaterial i. Men ganska snabbt inser han att han måste bara bort från hemmet. Så han tar sig in till Stockholm, där han kommer bli gripen på Riksbron och tagen till polisstation för förhör. Och där vill man ju mjuka upp honom lite, att han ska liksom känna sig bekväm och sådär och vilja prata med polisen, så att man tänker att man ska bjuda på kaffe. Men Wennerström, han nöjer sig inte med vilket kaffe som helst. Så att en polis får gå med den här fina kaffekannan och hämta kaffe på ett kafé i närheten. Men Wennerström kommer ju till slut erkänna sitt brott och bli dömd till livstidsfängelse. Kommer bli omvandlad till 10 år och han kommer släppas 1974. Och det här allihopa, det här är bara några av de saker vi kommer visa upp i våra nya pop-up-utställning. Så är ni intresserade att lära er mer om Wennerström och se de andra föremålen, passa på och kom till Polismuseet. Välkomna!